Ett halvår efter mordet på 60-åriga Duchitsa Vechanski var den åtalade 27-åringen på onsdagen tillbaka på brottsplatsen i Stidsvig. Väl där blev han dock kvar i bilen och körd tillbaka till häktet. Istället fick rätten själva besöka det skogsområde där offrets kropp hittades död i en uttorkad bäckfåra, mördad med 4 knivhugg mot halsen. Nu är det här ingen uttorkad bäckfåra, det här är en bäck numera. 27-åringen hävdar att han hittade den döda kvinnan i ett dike längs gamla riksleden på förmiddagen den 3 oktober. Och att han flyttade kroppen av rädsla för att bli anklagad för mordet sedan en ridande kvinna sett honom. Åklagare Eleonora Johansson anser sig däremot ha bevis för att 27-åringen befann sig vid den skogsinfart som kom att bli brottsplats där Duchitsa Vechanski gick förbi under sin promenad. Brottsplatsen är väl dokumenterad i förundersökningen, men bilder kan aldrig ge samma intryck som om man befinner sig på platsen, menar åklagaren, som förutom ett besök på brottsplatsen visade vägen till området som var 27-åringens boplats några 100 meter därifrån. Rättegången fortsätter på torsdagen då 27-åringen ska förhöras.